Utbildningen tilltalade mig för att jag har ett stort intresse för konst och skapande. Jag har väldigt, väldigt roligt. Jag blir oerhört utmanad. Så väldigt praktiskt och väldigt hands-on att göra projekt hela tiden. Vi börjar med att bara brainstorma och spåna på, skissa några idéer man har. Men sen har vi också lärt oss designprocessen som är teorin bakom det där skapandet. Vad är min idé? Vad har du för material? Vad är det för plan? Jag skulle verkligen rekommendera produktdesignutbildningen till den som känner att den behöver en slags bredd innan man ska välja vidare. Man kan använda det här till språngbräda till så många olika kreativa yrken. Jag tänker ansöka till industridesign på Konstfack och arkitektur på KTH.